Du är helt fantastisk. Få tillgång till skön hög energi, inspiration och passion. När du tar steget och aktiverar och lär dig att använda din intuition sker helt fantastiska saker. Du lär dig att ta snabba och korrekta beslut som gagnar dig. När du tar rätt beslut frigör du otroligt mycket tid. Du lär dig att ta reda på vad du verkligen vill göra och uppnå i ditt liv och hur du konkret går tillväga för att uppnå dessa resultat. Du skapar flöde och flyt. Du får helt enkelt ett enklare, bättre och mycket roligare liv. Jag heter Mikael Engström och är en av världens absolut främsta experter på intuition och tillit. Intuitionen är ditt absolut viktigaste verktyg du har att tillgå i livet. Utan en aktiverad och fungerande intuition lever du bara ett halvt liv.